SD-ledaren Jimmy Åkesson menar att det fortsatt är fritt fram att kritisera Turkiet med anledning av den docka föreställande Recep Tayyip Erdogan som hängdes utanför stadshuset i Stockholm. Han säger att han förstår den svenska regeringens starka reaktioner, men framhåller att inget brottsligt skett. Man har rätt att ge uttryck för sin uppfattning, även om Erdogan och Turkiet, säger han till TT. Tidigare har bland andra statsminister Ulf Kristersson och utrikesminister Tobias Billström, M, fördömt handlingen, vilket lett till att de kritiserats för att inte stå upp för yttrandefriheten.